I den här uppgiften så vet jag att vinkeln x plus vinkeln y tillsammans är 180 grader. Så jag börjar med att skriva det. Vinkeln x plus vinkeln y är lika med 180 grader. Sedan så får jag veta att vinkeln x är 54 grader större än vinkeln y. Så jag får veta det att vinkeln x är detsamma som vinkeln y plus 54 grader. Så det jag gör då det är att jag ersätter det här x:et som finns här uppe med det här y plus 54 grader. Så då får jag y plus 54 grader plus det här y:et. Y:et är lika med 180 grader. Sedan så lägger jag ihop, jag har y plus y, så jag har alltså 2y plus 54 grader är lika med 180 grader. Sedan så subtraherar jag 54 grader, subtraherar 54 grader. Då får jag att 2 stycken y är lika med 180 minus 54 som är 126 grader. Sedan dividerar jag med 2 där, dividerar med 2 där, så får jag att y är lika med 126 dividerat med 2 som är 63 grader. Så vinkeln y är 63 grader. Skulle jag behöva tala om hur stor vinkeln x är så sätter jag in 63 grader istället för y här och adderar 54 så får jag veta hur stor vinkeln x är.